Hej och välkommen, jag heter Kristoffer Hallberg och det här är del 2A av serien om grunderna i ISTDP. Och idag så har jag tänkt att gå igenom Malans trianglar och mer specifikt så har jag tänkt gå igenom konflikttriangeln. Och sen i del 2B så kommer jag prata lite mer om persontriangeln och överföring. Men vi kör igång. Så Malans trianglar är ett pedagogiskt grepp kan man säga som skapades av psykologen David Malan. Och för att på något vis sammanfatta och på ett tydligt sätt kunna visualisera den intrapsykiska känslomässiga konflikten i konflikttriangeln. Och hur man kan tänka lite kring överföring i det vi kallar för persontriangeln. Så vi kan se här att till vänster så har vi konflikttriangeln som består av känsla, ångest, försvar. Om vi börjar nerifrån. Och sen på persontriangeln då så kan vi se att det står då. Och det där har vi dåvarande relationer, anknytningsrelationer egentligen. Nu är då nuvarande relationer till vänner och så vidare, partners. Och sen då till terapeuten. Men som sagt, idag så har jag tänkt att vi ska kika lite extra på konflikttriangeln. Och prata lite om hur man kan använda sig av den när man tänker i ISTDP. Så då, man kan tänka när man sitter med en patient. Och försöker att få veta lite mer om vad det är för känslor, hur ångesten tar sig uttryck, vad det är för försvar som ställer till det för patienten. Så kan man på något vis försöka lite gärna ha den här triangeln i bakhuvudet eller liksom sådär att det är liksom vi har de här tre stationerna, känsla, ångest, försvar och de behöver vi hela tiden på något vis fylla i eller placera in det vi får tillbaka från patienten i något av hörnen av den här triangeln. Och i den bästa av alla världar så hade det ju varit att bara fråga sådär, vad är det för undantryckta känslor som du undviker som skapar den här ångesten och de här försvaren? Och så säger patienten, jo men jag är arg på någon jag älskar. Och kan sen då bli ledsen och sörja det och komma i kontakt med att den älskar ju också den personen då. Och så är det klart. Så enkelt är det ju sällan eller aldrig. Utan för det mesta när vi försöker få veta mer om känslan så hamnar vi i något av de övre hörnen. Men för att kunna få veta lite mer, liksom för att veta vad liksom för att ha så att säga, för att ha någonting att enas kring och utforska så vill vi ha något slags stimulus. Vi vill ha en situation eller vi vill ha ett exempel. Och det kan vara här och nu. Så det kan vara liksom vad det väcker för känslor att komma hit och vilja liksom ha en tanke om att man vill bli hjälpt av någon. Vad väcker det för känslor? Det kan vara stimulus nog. Men det kan ju förstås också vara situationer som uppstår ute i livet med kollegor, kompisar, familjen och sådär. Så att så ofta i ISTDP efter att vi har vet lite vad personen söker för så blir nästa ställe vi tar vägen okej, men har du något specifikt exempel på när det har hänt och hur det kan se ut som vi kan titta på tillsammans? Så då ber vi om ett stimulus samtidigt som vi är ett stimulus genom att vi vill lära känna dem
vi uttrycker att vi bryr oss och vi vill dem väl. Och det är ofta stimulus nog för att det ska börja hända grejer. Men vi tar ett exempel för att göra det lite tydligare då. Vi tänker oss att vi sitter och pratar med en patient som berättar om att det är en vän som inte har hållit vad den lovat. De hade bestämt att de skulle träffas på patientens födelsedag och gå ut och ta ett glas, säger vi. Och så i sista sekund så har den här vännen avbokat utan någon riktigt bra förklaring. Så det är det vi får veta. Och om vi kan tänka oss, liksom om vi tänker oss att vi verkligen, ja, att vi kan få veta vad som händer i det nedre hörnet, känslohörnet, direkt. Så man kan ju spekulera om att när någon då lämnar en på något vis ensam på sin födelsedag så är det ganska rimligt att man blir arg på den personen. Man kan förstås också bli ledsen och sådär, men någonstans så eftersom att personen har en önskan, liksom vill ha någonting och någon går och liksom kommer i vägen för det. Det väcker ofta ilska i oss. Men samtidigt så är ju det här med någon som personen bryr sig om. Så det finns kärlek där också. Och kärlek är ett stort ord, man kan säga positiva känslor. Ja, det kan vara allt från den kärleken som vi har till våran partner eller vår familj till liksom, ja, mer positiva känslor som man kanske bara har mot någon som man lägger märke till är en annan människa som förtjänar respekt. Ja, så. Men den dubbelheten kan göra att det är laddat. Att det finns erfarenheter av att inte få bli arg eller att ens ilska varit så stor mot någon som man älskat så att man har känt sig tvungen att stänga ner den. Och då ger det upphov till ångest. Så i ISDP så finns det grovt sett tre kanaler för ångesten, brukar man prata om. Det finns alltså tre sådär sätt som ångesten uttrycker sig. Och varje ångestkanal innebär lite olika saker för våra interventioner på det och hur vi tänker. Så den första är tvärstringig eller striatal muskulatur. Ett annat sätt att säga det är viljestyrd muskulatur. Alltså muskulatur som du kan kontrollera med din vilja. Du kanske inte gör det i varje givet ögonblick, men du har förmågan att göra det. Så det handlar om de stora skelettmuskulaturen, musklerna i liksom bröstkorg, diafragman, liksom den typen av muskler. Och när ångest kanaliseras eller visas i det systemet så börjar det ofta med liksom spändhet i händerna, armarna, går upp i axlar, bröst, mage och liksom så. Så att vi kan se att personen blir mer spänd, kanske skruvar på sig. Man ser också ofta att personen börjar sucka. Så det beror på att musklerna i bröstkorgen spänner sig. För att syresätta sig så blir man tvungen att ibland ta en suck. Så, och spänner också händerna som sagt. Så att det här är saker som vi kan observera och hjälpa personen själv att observera. För när vi ser den här typen av signaler, då vet vi att det är någonting som rör sig där inne.
patienten är helt, liksom inte visar någonting. Antingen pratar vi om någonting som är ovidkommande och som inte för oss närmare känslorna som ligger där under. Eller så har personen för mycket ångest. Men när vi ser att personen skruvar lite på sig, blir lite spänd, suckar, då kan vi tänka att vi är på ett bra ställe och personen i fråga är okej. Så. Nummer två. Repression. Man säger på engelska. Bortträngning. Ångest i glatt muskulatur. Och på engelska är det smooth muscle anxiety. Det innebär muskulatur som vi inte har viljemässig kontroll över. Så det kan vara muskulaturen i blodkärl, i magtarmsystemet och så. Vilket gör att symptomen eller tecknen på att ångesten har börjat gå in i det här systemet, det handlar om sådana saker att man börjar må illa. Känner att jag mår illa, jag kanske skulle behöva kräkas. Kanske att man börjar få magproblem, att det börjar krampa i tarmarna. Liksom så. Och att man blir tvungen att springa på toa. Man blir orolig i magen. Och det här är ju ofta patienter som kan få ångest som går in i det här systemet. Har ofta en IBS-diagnos. Eller har återkommande sådana problem som kan göra att man att det finns den typen av problem då, helt enkelt. Migrän också vanligt. Så det är någonting som hänger ihop med liksom det vaskulära systemet i hjärnan och liksom blodkärlens sammandragning. Men också att personen kan få en väldig känsla av trötthet och en liksom avstängande depressiv trötthet som kan liksom komma plötsligt. Sådär. Kanske börja gäspa också. När en patient börjar sluta sucka, slutar vara spänd, ser lugnare ut. Men när du frågar beskriver att så här, nu säger jag mår faktiskt lite illa eller så här, det är som att jag får en så här konstig känsla här, det liksom knyter sig lite i magen. Då är det tecken på att patienten är övertröskeln, som vi säger. Övertröskeln för sin ångesttolerans. Så. Och ofta när man hamnar här så blir det liksom allt mer svårt för patienten att vara i kontakt med sina känslor. Att observera sina känslor. Så när du ser den här typen av reaktioner så kan du behöva sluta fråga om känslor och hjälpa patienten att reglera sig själv på olika sätt. En tredje vägen för ångesten, så att säga, är kognitiv perceptuell, där ett L hoppat ner där, påverkan, kallas alltså på engelska då cognitive perceptual disruption eller CPD. Brukar man förkorta det lite grann för att det är lite jobbigt att säga. Jag skulle säga det absolut vanligaste man kan se där då, förutom att patienten blir liksom alldeles stilla och liksom att det inte händer så mycket i kroppen, är dimsyn. Synen påverkas på olika sätt. Att det liksom blir lite sådär blurrigt plötsligt. Det kan börja så att skaka. Eller att det blir tunnelseende. Blir lite otydligt ute i kanterna. Också kan bli att det är svårt. Blir svårt att tänka. Svårt att få ihop tankarna. Arbetsminnet blir liksom minimalt. Och i det här läget så är personen inte är liksom inte redo att
Men att fortsätta försöka förstå sig själv och komma i kontakt med känslor. Om man fortsätter där så kan det också komma att personen börjar dissociera. Kanske till och med hallucinera. Så det här är ett tecken på att man behöver lägga in mer mentaliserande och reglerande interventioner för att hjälpa patienten att komma ner på en nivå där den får ihop, kan hålla ihop sig själv. Det är inte hjälpsamt för den att försöka pressa igenom något sånt här eller liksom för att försöka komma i kontakt med känslorna eller sådär. Utan här behöver man åtminstone liksom inte fortsätta vidare och kanske liksom reglera ner och ta som en liten paus innan man fortsätter utforska tillsammans. Så okej, okay, så det var en liten snabb genomgång av ångest. Jag tänker att vi kan titta på det där lite mer på djupet framöver också. Om vi tänker om vi återvänder till vårt exempel då. En patient som har blivit utsatt för ett svek av sin vän har blandade konfliktfyllda känslor kring det. Liksom, ilska mot någon den bryr sig om. Och vi tänker oss i det här fallet att när vi frågar, jaha, så din vän avbokade i sista stund utan att förklara varför. Vad känner du mot din vän för att den lämnade ensam där på din födelsedag? Patienten liksom, reagerar med, ja, jag vet inte, alltså det kan ju bero på, jag tror han kanske har en släng av ADHD. Det är många som har det nu faktiskt, det blir allt vanligare. Sådär, man har väl en släng av det till mans, sådär. Så det, jag vet inte, det kan ju vara något sånt eller så. Och det här blir då försvaret, rationalisering eller intellektualisering någonstans där. Hur den är så är det inte ett svar på vad personen känner mot sin vän. Utan det blir liksom, känslan är på väg, direkt kommer ångesten in och liksom, lägger sig ovanpå som en spändhet. Personen behöver sucka lite och använder sen försvaret rationalisering för att lite så här, inte vara i kontakt med den arga känslan eller ångesten utan att så här, nej, men det är nog ingenting. Äsch, strunt i det liksom. Det finns nog massa logiska förklaringar. Och på det här viset så på något vis så rör vi oss fram och tillbaka under ett samtal. Att här då skulle man behöva hjälpa personen att se att okej, men det där är ju vad du tänker om det. Men skulle du vara nyfiken på att få veta lite mer om vad det är för känslor som kommer upp som gör att du får så mycket ångest. Och som gör att du inte liksom klarar av att säga till din vän. Och så blir det att du går och blir lite bitter. Och liksom att det blir en distans mellan er som du har sagt. Så det verkar som att det är någonting sånt som kommer in här också när jag frågar vad du känner. Kan du se det? Ja, jo, det har du kanske rätt i. Okej, men då ska vi se om vi kan få veta vad det är för känslor som du undviker just nu. Vad känner du mot din vän för att den svek dig? Och så fortsätter vi och försöker röra oss mot känslohörnet. Men under en terapi så trasslar vi in oss i försvar, ångest som vi behöver hantera.
med de teknikerna som vi har i STRP. Så det här är en första genomgång då av konflikttriangeln. Och som sagt, i nästa del så tänkte jag att vi kikar lite mer på persontriangeln och pratar lite mer om överföring, vad det är för någonting och hur vi använder oss av det i STRP. Tack så mycket för att du lyssnade idag, och så ses vi nästa gång. Hej då!